Jag tycker om skor alltså. Det gör jag. Rent personligt så använder jag skor själv i mitt dagliga bruk. Det gör jag. Och det skäms ni inte tugg för? Jo, ibland. Det gör jag ju faktiskt. Ibland skäms jag för mina skor, men jag använder dem ändå. Det känns som en del av mitt liv.